Sveriges riksdagspartier. Miljöpartiet. I den här filmen kommer du att få lära dig om Miljöpartiet. Ett av Sveriges grönaste riksdagspartier. Vi går igenom partiets historia och var de står idag i vissa frågor. Dessutom bjuder vi in Aida Badeli, språkrör för grön ungdom. Absolut. Jag heter Aida Badeli och jag är språkrör för... till ett studiosamtal med programseriens programledare Felix Renqvist. Det blir tre värdeord. Du tycker representerar Miljöpartiet, så vilka har du valt? Medmänsklighet, principfasta och modiga. Tio snabba. Då ska vi gå vidare till punkt 5. Tio snabba. Betyg i grundskolan? Nej. Och legalisering av cannabis. Och en fråga till dig som tittar. Så häng med nu. Miljöpartiet väntar.